Mycket varmt välkomna ska det vara till en ny video på min kanal. Det var ett bra tag sedan vi ska tippa Allsvenskan idag. Jag ska också berätta varför det har varit så pass långt uppehåll. Kort bara vad vi kommer göra idag. Förra året så tippade vi Allsvenskan för femte året i rad. Det här blir då sjätte året. Och det kommer vi göra med i samma tappning som förra året. Då gjorde vi det oredigerat av anledningen att mitt redigeringsprogram kraschade. För jag hade så mycket material intankat kopplat till Hibernian-serien som jag spelade in under förra våren. När jag inte hade något annat att göra. Nu har jag väldigt mycket annat att göra. Det är därför jag är så fruktansvärt oaktiv på YouTube. Jag jobbar just nu som producent för två webb-tv-program åt ett spelbolag. Jag jobbar i vanlig ordning som kommentator. Kommenterar Division 1-serierna, ettan norra och ettan södra bland annat. Och därtill så kommer jag att börja köra, precis som jag gjorde under förra säsongen, livescore för Allsvenskan och Superettan via Forza-appen bland annat. Så att jag har varken tid eller energi att göra YouTube. Det går inte, jag kan inte uppbringa varken tid eller energi för att göra det. Så därför står det still. Och jag tänkte faktiskt avbryta traditionen att tippa Allsvenskan på min YouTube-kanal. Men det finns några som hör av sig varje år angående ämnet. Och då känner jag att varför skulle jag inte göra det? Jag har fortfarande liksom, eller fortfarande, jag har mer koll än någonsin av anledningen att jag jobbar med det i flera avseenden. Och ni verkar uppskatta det. Så vi kör rakt upp och ner. Vi börjar nerifrån. Tippa Allsvenskan, kort och gott, inga konstigheter. Följ mig gärna på Twitter, där får ni mer uppdateringar om saker som kanske är irrelevanta, men det kan vara kul ibland också. Mer uppdateringar än vad det blir på YouTube. Men prenumerera gärna om ni vill. Man vet aldrig när jag får feeling att dra igång någon serie här. Vi börjar, kamrater, med att prata om de jag tror kommer sist. Vi ska gå från plats 16 till 1 i år. Och där tror jag, tyvärr, att Varbergs boys hamnar. När man tittar på Varberg förra året så, jag vet inte, jag bara får en känsla av att det är svåra andra året på dem. De har gjort rätt smarta värvningar, ska sägas. Både De Brito från Hammarby som var rätt så hypad när han kom dit. De har kvar spelare, Fofana är kvar. De har fått in mycket bra ettanspelare. Albin Mörfelt, Jakob Blindahl, Simon Karlsson Adjei och Gustav Nord, alla duktiga. Daniel Kresic som skadades i fjol. Ganska så tidigt där, de har kvar samma stomme rätt så mycket. Det är bara Selmani som har dragit och så har Robin Simovic kommit in. Ett bra lag i grund och botten kan jag tycka, som spelar på ett udda sätt och det tycker jag om. Men jag tror att det var för mycket som stämde för dem förra året. Och att de inte kommer hålla riktigt den här säsongen. Tyvärr för Varberg. Jag har jättegärna kvar Varberg. Jag tycker att det är en frisk fläkt. Jag tycker Jocke Persson är rolig som alla andra. Jag tycker framförallt också att de spelar på ett sätt som är lite udda gentemot vad andra lag i den här serien vill spela. Det ska vara mycket possession, fart, spel längs backen, gärna rulla från egen handflagga och så vidare. Varberg gör inte det. De tog 37 poäng i fjol, 9 ner till Kalmar FF. Jag tycker att de gjorde en bra säsong i fjol, låg väl ganska högt där i början dessutom. Varberg får gärna vara kvar för min del, men jag tror tyvärr att de slutar sist. Östersund har jag på 15:e plats, bara för att alla har dem sist och då tänker jag att de slutar inte sist. Jag tror att de här åker ur. Jag ser inte en enda spelare i det här laget som tar sig in i ett lag på över halvan. Noll spelare. Möjligtvis Black Target skulle ta en plats någonstans. Annars är det, ja, det är så konstigt lag det här så det finns liksom inga, det finns bara frågetecken, inga utropstecken överhuvudtaget i någon del av det här laget. Och jag förstår inte hur de ska kunna klara av att spela. Ja, Ali Keita bland annat. Men nu har de också tappat så här. Ishu borde ha dragit. Och det var ju en väldigt relevant spelare för deras del. I övrigt är det inte så mycket annat som har hänt. De har fått in några okända spelare. Men ja, men det här går ju inte. De får inte värva heller. Så att Östersund kommer inte en chans att de klarar sig kvar. Inte i år. Jag sa det förra året också. Men då var det mer för att jag var lite sådär irriterad på hur de hade skött vissa saker. Men nej, de slutar där på 15:e plats. Kvalplats, något oväntat kanske. Där hamnar IK Sirius. Därför att de här gjorde ett fjolår där det blev lite för upphypat kan jag tycka. Alltså de tog en poäng mer än Varberg, Sirius. Och så uppsnackade som de var med den fantastiska spelfilosofin de hade. Och allting. De slutar på minus 8 i målskillnad, släpper in 51 mål, näst flest faktiskt i serien.
Bara Falkenberg som var tre mål sämre. Och de har inte blivit bättre i år, snarare tvärtom. Josef Kolli har kommit in på lån från Kievo. De har blivit av med... vad har de blivit av med för några spelare? Elias Andersson förstås, Stefan Ovecka, Hjalmar Ekdal och även Niklas Thore. Även om han inte spelade så mycket så är det någon form av stomme i det laget. Fått in Jakob Ortmark, han är bra, Sugita är kvar. De har också här flera ettanspelare som... jag spelar in med telefonen nämligen så jag får massa flash. Men Ekin Bullet, intressant. Vi har Christian Kouakou som kommer från Blåvitt. Men jag tycker det fattas spets i det här laget till rätt stor del. Om inte Sugita är i form, han har varit skadad en del. Patrick Nwadik tycker jag om, han spelade i Landskrona i fjol, jätteduktig spelare. Och det är väl liksom det som är intressant med det här laget. Marcus Mathisen, ganska underskattad värvning. Men ja, Mitom Nilsson också. Jag hoppas att Sverige får stå Hannes. Han var på lån i Sollentuna i fjol. Mycket duktig, ung målvakt som jag hoppas får spela. Men nej, det är för tunt, Sirius. Jag tror inte de får en bra säsong alls och får kvala mot... vilka ska de kvala mot nu då? Jag vet inte. Brage kanske i år. Igen. Som Kalmar mötte, och Kalmar slutar på 13:e plats i Allsvenskan 2021. Jag tror inte Kalmar får kvala. Jag tror att Henrik Rydström kommer ordna det där. Jag tror att Erik Israelsson, om han kan få vara i lite form med Jonathan Ring, kan vara tillräckliga spetsspelare för att hålla kvar laget. Oliver Berg, underskattat nyförvärv från Sundsvall. Nils Fröling hoppas jag är skadefri, för det är en av mina absoluta favoriter sett i spelstil. Peter Johansson var bra i fjol. Man unkel som heter Elias Olsson från Malmö, mycket duktig mittback. Lars Sätra har kommit in, oväntad nyförvärv, han spelar till Kina. Och Hammarby tidigare också. Men nej, Kalmar, det är inget jättekul lag. Inte så profilstarkt, ganska trubbigt. Återigen samma som alltid, de behöver en målskytt. Det har de inte. Förutom Fröling, men han spelar knappt. Så att Kalmar får problem. Kalmar riskerar definitivt att åka ur. Men jag gillar värvningen av Douglas Bergqvist, måste jag säga. Jag gjorde dem i två matcher i kuppen. Jävlar vad han hörs på plan. Det är helt otroligt. Hörs hela tiden på banan. Och det är nog inte dumt att ha en sån kille när de har haft Viktor M tidigare, som då inte är kvar just nu. Så jag tror Kalmar ordnar det där faktiskt och slipper kval för första gången på två år. Jag har kvalat två år i rad. Degerfors, som kanske gjort den starkaste sillin, skulle jag säga, av alla lag sett till förutsättningar. De har fått in Sean Sabet Kar. Fruktansvärt imponerande karriär. Ni som tittar på det här och kanske har gett upp era proffsdrömmar och är tonåringar eller något år äldre, kolla på Sean Sabet Kars karriär, så kan jag meddela att det är inte kört någon gång. Han är 25 tror jag, och spelade i division 3 för 8 år sedan, och så har han stigit, spelat på varenda nivå hela vägen upp nu, och jävla krigare. Shoutout till Sean Sabet Kar. Jonathan Tamimi in också. Abdelrahman Saidi, mycket spännande spelare från Norrby. De har värvat Sargon är tillbaka, Abraham Niklas Maripo som var jättebra, Adavan Rajamoan som inte var så framstående i Akropolis i fjol, men året innan det i ettan när Akropolis vann norrättan med 19 poäng tror jag, så var han mycket mycket bra. Och det är ett roligt lag Degerfors. Fan, kolla på dem mycket i år tycker jag. De har bra spelare. Lite här lite taffliga defensivt, och det är en offensiv balans på laget med framförallt då topptrion som var förra året med Edvardsen, Dahlström och Bertilsson. Adam Kallén, duktig ung spelare, U21 meriter tror jag han har. Christos Gravius, Maripo och så Sebastian Olsson som kryar på där på mitten, samt vad har de? Oliver Ekeroth var bra förra året, mittback där. Men jag tror att Degerfors får det tufft att klara sig kvar, men de kommer göra för många bra matcher, för deras högsta nivå är tillräckligt bra. Den är för bra för att åka ur, tror jag. Faktiskt. Högsta nivå tror jag inte vi har att göra med när vi pratar Halmstad bollklubb, som jag tror slutar på 11:e plats som nykomling, och det får man ju säga är en jättebra säsong. Återigen smart värvning i Marcus Antonsson, kommer tillbaka. Det är old school Halmstad, det här är riktigt, det är ett riktigt 90-talslag om man tittar på deras anfallare, inte minst här. Med framförallt Micke Boman och Marcus Antonsson har ju då tyvärr tappat Crespo Camara här ganska så sent. Han spelar i Värnamo numera i Superettan. Det var lite synd tycker jag. Amir Alamari som var jättebra i J Södra, har varit i några säsonger nu.
Och mycket rutin. Lundevall, Allansson, Dosan är ju där. Alltså Dosan såg jag i Allsvenskan för 17 år sedan. Då var de nära att vinna guld faktiskt. I övrigt så har de Edvin Kurtulus, intressant ytterback. Thomas Backe som var bra förra året. Ante Johansson, Baffo, Berntsson, Bengtsson, Malcolm i mål, Emil Tott Wikström, Samuel Kron bra förra året. Jag tror mycket på Halmstad. Jag tror att de är för bra för att... Vad mörkt det blev. För att... åka ur, kort och gott. Jag tror inte de riskerar det. Alltså, jag tror Degerfors kan riskera att åka ur, men jag tror inte Halmstad gör det faktiskt. Kul att Halmstad är tillbaka. Jag tycker mycket om Halmstad BK. Jag hoppas att Halmstad kan bli ett mittenlag i Allsvenskan igen. De har varit för mycket upp och ner nu sedan 2011, tycker jag. Så att, välkomna tillbaka Halmstad. Hoppas ni är kvar länge. Ett lag som inte är upp och ner, utan snarare raka motsatsen, är ju Örebro. Jag har dem på 10:e plats faktiskt. Jag tycker de har bra trupp, om jag ska vara ärlig. Framförallt så har de en bra variation. De har åldersstruktur som jag tycker ser bra ut. Mycket unga spelare, eller ett par unga spelare från lägre nivå. Och en del rutin i Gersic, Walker, Mårtensson, Almebäck, Björnqvist. Alltså, Memeti. Men det vill sig inte riktigt för det här laget. Jag tror att Axel Kjell går en rätt så tuff säsong till mötes. Men jag tycker nästan varenda spelare i det här laget har någonting intressant. Det är inte så slätstruket som man kan tro när man tittar på Örebro. Att de slutar nia varje år, som är den myten nu. Men det är ett koppel av spelare som är intressanta. Romain Gala har kommit in nu, Karjalainen är kvar, Hymmet har lånats in igen. Vad heter danska nu då? Skovgård, jätteduktig mittback. Sen har de ett frågetecken för deras målvakt här, fransmannen Bobby Allain. Han var inte bra när jag hade Örebro i kuppen, när de mötte laget som heter så mycket som inte Sirius utan det andra laget, Trelleborg. Som ju då, ja, spelar superettan. Men i alla fall, Örebro, jag tycker de borde ha sett lite bättre ut än vad de gjorde i kuppen. Därför slutar de 10, tror jag. Ett lag som inte har några förväntningar på sig trots femteplatsen i fjol är ju Mjällby AF. Det är nog ett av de mest anonyma laget, tror jag, i hela serien. Och det kan ju tyckas lite märkligt med tanke på hur bra de var i fjol. För de spelade riktigt bra, körde över flera lag på hemmabana och sådär. En av mina absoluta favoritspelare i serien, Jakob Bergström, duktig där framme. De har ju, vad har de tappat för något egentligen? De har tappat Bobakar Jobbe till Norrby. Så har de fått in Adu och Samuel Brolin ifrån AIK. Sabovic har gått till, han gick väl till Turkiet va? Och sen, han var först i Ungern och fick inte skriva på där. Sen tappade de Batanero och i övrigt, ja det var ju Jas Mohana drog ju i... tidigare. Och Ogbu förstås. Och Jesper Löfgren. Och Agardius. Det är rätt tunga tapp när jag tänker efter faktiskt. Men Löken är kvar. Jesper Gustafsson är kvar. Den andra Gustafsson, Viktor, är kvar. Joel Nilsson är kvar. Det låter ju som ett Division 4-lag. Det låter som Jämjö Goif. Som jag för övrigt har sett spela en gång. På Vitalavallen i Vetlanda. Låter som ett sånt lag. Men det är ju uppenbarligen ett bra lag. Björkander, jättebra i fjol. Så jag tror Mjällby riskerar inte att åka ur i år heller. Det tror jag inte, det ska alldeles för mycket till. Däremot så tror jag Gävle kan få problem. För jag tänker att förväntningarna på Mjällby internt kan vara lite större än vad de är ur ett bredare perspektiv. Förväntningar finns det på IFK Göteborg. Och här har jag mycket att säga, men vi ska inte hålla det så långt det här per lag, som ni märker. Det är ju lite kortare än vanligt, för det blir så jävla långt annars. Men... alltså Göteborg, jag sa det i en podd jag var med i som heter Tvåa på bollen. Den är länkad i beskrivningen, kan ni lyssna på om ni vill. Jag tyckte det blev väldigt kul snack där. Men att IFK Göteborg har... det här är lite mer omfattande än vad jag tycker, kan jag säga. Det här är lite mer grunt. Men IFK Göteborg, som jag säger där också, är ju ett lag som då... alltså de... alla vet att det är namnstarkt, alla... vet att det är ganska bra fotbollsspelare. Men det är, tycker jag, ett lag som är så... det är så konstigt uppbyggt spelare för spelare. De har knappt några mittbackar. De har knappt några friska anfallare. Så har de alla från start, ja då är det klart ett bra lag efter sommaren om Hamsik är kvar och Berg och Wendt kommer in. Men å andra sidan så tycker jag att när man tittar på laget så är det... det är ett lag som ska gå för SM-guld. Satsningen innebär SM-guld. Jag har dem i mitten. De flesta andra har dem i mitten. Vad är det för förväntningar?
Och kontentan som jag ser i det här är att IFK Göteborg kommer aldrig, det finns inte en chans att IFK Göteborg står efter säsongen och känner att vad bra det här blev, vad nöjda vi är med den här säsongen, vad bra utfallet av den här stora satsningen faktiskt blev. Det tror inte jag Blåvitt kommer känna. Och då kan man ju undra om det är värt det. Hamsik är ju en debatt för sig själv förstås. Men konstateras kan det att IFK Göteborg kommer att vara fruktansvärt roliga att ta och göra med i år. Jag tror att det kommer bli väldigt kul att följa IFK Göteborg. Och kul med ett liksom jobbigt och starkt IFK Göteborg igen. Det behöver svensk fotboll, tycker jag. I övrigt har det mesta sagt som IFK Göteborg. Jag tycker inte jag behöver tillägga så mycket. Det är ett väldigt spännande lag som man inte vet vad man kommer få ut av överhuvudtaget. Ett annat lag som gått under radarn och gått alldeles trots andra platsen i fjol, det är Elfsborg. För att de har tappat Jesper Karlsson. Absolut. Vad har de mer tappat? Rami Kaib till Heerenveen. Och sen är det inga fler som var någon form av alltså framstående figurer. Jag tror att Elfsborg kan skrälla faktiskt, trots att de, jag har dem som sjua, men jag tror att de kan absolut störa folk, för de har en attitydförändring gentemot tidigare år. Två spelare förra året, Sivet Nilsson har dragit nu också. Det är bra spelare, men de är inte så många ändå, utan de har kvar många. Johan Larsson viktigast utav alla, ihop med Simon Olsson och... jag tycker nog Per Frick är viktig ändå, alltså, även om han inte är fantastisk alla gånger. Men han är duktig, Per Frick. I vilket fall, jag tycker att Elfsborg har en inställning som har förkunnat att de är väldigt jobbiga att ha att göra med för motståndarlag, och det är väldigt bra. Bra mittlås i fjol med Okumo och Väisänen. Johan Larsson, bästa högerbacken i serien i fjol. Och... Olsson då, som sagt, om han inte säljs. Jakob Ondrejka tyckte jag såg väldigt spännande ut när han kom in förra säsongen. Nu är det ju problem med Tim Rönning dock, och där är ju ett stort problem, för han var kanske, han var nog bäst i fjol faktiskt. Mattias Dyngeland där bakom. Ahmed Kassem, intressant spelare från Motala. Och en tredje, håll med ändå, Kevin, som vi kan väl hoppas att han är bra. Namnet innefattar det, om inte annat. Och så Jeppe Ockel, som också var bra 21 år, i dansken där framme, och Rasmus Sand. Det finns ett koppel av duktiga spelare i Elfsborg som jag tror kommer att vara bra i år. Jag har AIK på sjätte plats. Jag tycker att det i viss mån känns lågt. Och jämfört med vad många andra tror, så jag har sett att många har AIK på nedre halvan, och det ser som direkt omöjligt, för de har den bästa försvarsuppsättningen som har funnits i svensk fotboll. Alltså på riktigt, backlinjen är den bästa som jag har. Jag kan inte komma på någon bättre spelare för spelare. Det är liksom blåvitt 90-tal i så fall. AIK 2000-tal. Ja, AIK 2000-tal då, kan det mycket väl vara. Men skillnaden här är att det är ju, apropå trubbigt, om vi pratade om laget som heter Sirius, så är det ju väldigt trubbigt här också, fast på en högre nivå. Det är mycket beroende på att Nicola Stefanelli gör någonting bra, och att Henok Goitom kan spela så mycket han kan och vara bra när han väl spelar. Jag tror inte på den här Radulovic. Eller jag ska inte säga att jag inte tror på honom, jag har inte sett honom så himla mycket. Och ganska tunn trupp. Alltså det är inte jätte namnmässigt många spelare, och de har haft problem med skador. Alltjämt ganska hög medelålder, inte minst på de bärande spelarna. Och ett mittfält som är... Det är ganska... Jag vet inte, de är rätt lika på något sätt. Det är tvåvägsspelare, men rätt få som kan hitta på någonting på egen hand. Det är ett såhär Ylletop om han är i form, Bahoui om han är i form. Strannegård absolut, även om han är ganska så ung, fortsatt väldigt ung. Och sen då är det ju Stefanelli som behöver göra det framåt för dem. Så det ser lite tunt ut truppmässigt för AIK. Frågor tänker för målvaktspositionen, tycker jag. Men man behöver inte ha en bra målvakt för att vinna SM-guld, utan du behöver en duglig målvakt. Det är mitt tycke. Särskilt om du har en så bra backlinje. Sen tycker jag, vilket jag också pratar om med den här tvåa på bollen-podden som jag gästade med Fabian och Hampus, gå in och lyssna på den. Så tycker jag det är lite, inte fegt, men jag hade varit glad för AIKs skull om de hade satsat på Samuel Bolin redan i år. Jag hade tyckt det varit trevligt för deras del. AIKs gamla tränare är numera i Norrköping. De har fem islänningar. Johannes, Ari, Oliver, Isak och Finur. Han heter Finur, det är roligt. Finur Palmason. Och så har de ju då den här Johannes Bjarnason, som ska vara något alldeles extra. Han är född 2005, kan jag meddela er. Bästa offensiven i Allsvenskan går att argumentera för. Jag tycker de brister i ledarpositioner där bak. Den här Marco Lund behöver leverera, tycker jag.
Ari Skulason behöver komma in och Kevin Alvarez får gärna vara frisk. Men det är ett offensivt helt komplett lag med Nyman, Adegbenro, det lilla jag sett av honom, Haksabanovic, Levi, Bergman och Fransson framåt. Kan ju vara så att de är lite för beroende av Levi och Haksabanovic. Vad händer om de säljs i sommar, vilket inte är omöjligt. Nyman måste vara frisk för att det ska bli något alldeles extra av det här. Jag tror att det svajar för mycket bakåt för Peking, även om de har fått in Agardius nu. Ursäkta mig. Och har Wahlqvist där nere. Och han, jag menar, Wahlqvist är ju, han är 25 liksom. Det är ju inte så att det han har rutin nu och uppenbarligen kvalitet. Så jag tror Norrköping, där kan det flyga riktigt ordentligt. Det kan bli som förra året, väldigt höga toppar och djupa dalar för Norrköping. Men jag tror inte att det blir en Europaplats för deras del. Sen kan jag i vanlig ordning inte riktigt komma överens med mig själv om vilka som kommer högst av Djurgården och Bayern faktiskt. Men jag har nog Bayern på fjärde platsen då, för att jag tycker truppen är för tunn för att jämfört med Djurgården. Två väldigt olika lag. Väldigt olika lagare. Men om vi tittar på Hammarby så är det ju en annan profil på laget. En mer ödmjuk profil tycker jag med Selmani. Om man jämför den topp fyran som var i premiärmatchen mot Östersund förra året, så var det Abbe Kalili, Mojo Tankovic, Alexander Kasaniklic och Paulinho. Att jämföra den med topp trean som kommer bli i premiären mot Malmö, som är om någon timme här efter att vi spelar in, eller ett par timmar. Men den tänkta så är det ju Aki Namo och Astrid Selmani och Gustav Ludvigsson. Det är helt annan ödmjukhet på de killarna än vad det är på de andra som spelade förra året. Så att lite mera självdistans, lite mer inte snacka upp sig själva utan istället prata genom att spela. De har vunnit matcher i cupen nu genom att försvara sig bra, och det är någonting de inte har haft på flera år nu. Sen han tillträdde egentligen Milborn. Mycket intressanta unga spelare för en gångs skull i Hammarbyled som kommer nerifrån, Viljot Svedberg. Vi kan prata om, vad kan vi prata om för några? Michael Lado, Aymar Cher som har haft problem nu på försäsongen. Med flera, två ivorianer nu, Aziz Ouattara som gjorde mål i derbyt här med höften, och Louis Bayer som också, han är från Elfenbenskusten. Samt Hodo som har varit i Bayern i nästan 5 år nu och tagit en plats först nu. Jag tror att Jon Gudny Fjolusson är viktigast i hela laget ihop med Astrid Selmani för att få det att stämma. Det är stora problem på ytterbackspositionerna alltjämt. Simon Sandberg är en glaslirare som är jättebra när han spelar. Vladimir Rodic är ingen högerback. Reserverna på de positionerna är inte tillräckligt dugliga överhuvudtaget. Målvaktspositionen är inga konstigheter. Innermittfältspositionen är inga konstigheter. Där är de bra. De kommer göra sina mål. Men jag tror att de är lite för tunna faktiskt truppmässigt för att lyckas störa den absoluta toppen. Det tror jag faktiskt att Djurgården är också. Men jag tror att Djurgården... Jag håller Djurgården snäppet ovanför. Sen de tog in Jesper Löfgren för att den positionen... De kan inte spela med Hjalmar Ekdal. Som en av... Jag var tvungen att avbryta där mitt i snacket om Djurgården. Så det blir lite klippning där. Men Hjalmar Ekdal vinner du inte SM-guld med som startande mittback. Utan där kommer Jesper Löfgren in och gör det bra ihop med Jakob Une Larsson. Vad svårt namn. Rune Larsson. Nog om det. De har problem på mittbackspositionen fram till Jesper Löfgren kom in. Det var det jag ville säga. Vasjutin har jag inte sett så mycket, den här ryssen i mål. Rasmus Schüller är jättebra. Elias Andersson är jättebra. Det är ett homogent lag. Det är en maskin. Och frågetecken då för Joel Asoro. Kommer han igång så kommer Djurgården blanda sig i den absoluta toppstriden. Frågetecken på det kraftiga sådana, tror jag. Men det är lite för få spelare som sticker ut. Lite för... ska man säga, lite för monotont, är det rätta ordet att säga. Stabilt kommer det bli, väldigt stabilt. Här kan jag väl tycka att det finns väl säkert unga spelare som är på gång upp sådär, men jag har svårt att se någon ta en tröja i år faktiskt. Alltså Findell, jag vet inte, är han så bra verkligen? Jag tycker, jag har förstått som att han har utvecklats mycket. Jag såg han mycket i fjol och det var inte alls svensk kvalitet på honom. Men kanske, jag vet inte. Albion Ademi har ju uppenbarligen inte spelat till sin tröja enligt Thomas Lagerlöf. Och det är lite, jag ska inte säga att det är profillöst i Djurgården, men det är väldigt kvalitativt jämnt i den här truppen tycker jag.
med inte minst Vittry där bak och sådär som är viktig. Men det är ingen, väldigt få som sticker ut och åt något håll egentligen. Förutom Edvard Chilufya. Får han en slutprodukt på sitt fotbollsspelande, så kommer han vara väldigt viktig för Djurgården, och det är han säkert oavsett. Sen vet jag inte hur Peter McGregor, den här jamaikanen, kommer vara. Vi får väl se hur det blir med det. Djurgården ser väldigt stabila ut, och jag tror Djurgården kommer göra en bra säsong, precis som i fjol, och slutade de ju fyra bakom BK Häcken. Och BK Häcken kommer att sluta på andra plats i år. Jag tycker de ser bra ut, men jag tror inte de vinner. För jag kör min vanliga teori att det gör inte tillräckligt ont att vinna eller att förlora när du spelar i BK Häcken. Det blir inte riktigt lika jobbigt. Men Häcken har allting. De har en bra målvaktsuppsättning. Pontus Dahlberg, Peter Abrahamsson. De har jättebra mittbackar. Johan Hammar, Jonas Toivio och Rasmus Lindgren. Martin Olsson och Godswill Ekpolo. Alltså det är en fantastisk backlinje. De har reserver där bakom som är tillräckligt bra, med Oskar Sverrisson, Fridriksson och en ny Ivorian, Yannick Adjumani. Ett mittfält som har alla typer av spelare. De har Falsetas och Berggren som är duktiga på städa. Berggren också duktig passningsspelare. Så de har offensiv kraft. De har uppspelsfot med Erik Friberg. Heinz, Benny Traoré. Patrik Wålemark. Irandus när han är tillbaka. Alltså det finns allting i den här truppen. Unga spelare på väg bakom med Milovanovic och Maruf. Och andra spelare som heter Ture Widerstrand. Framåt, Jack Lana har lånats in. Jag hoppas att det går bra för honom. Alexander Jeremejeff, den givna utgångspunkten, är plus 17-åriga Leonardo Farahshain, som jag såg också i kuppen, hade Häcken två gånger, också kommenterade dem. Så att Häcken ser helt komplett ut. De ser helt komplett ut på alla sätt. Förutom möjligtvis om Jeremejeff går sönder, då har de inte tillräckliga anfallsalternativ där bakom. Om inte Jack Lana är i form, som sagt. Och Leo Bengtsson har jag inte ens nämnt. Så det är en jättebra trupp, Häcken. Men jag tror inte att de vinner. För det tror jag Malmö FF gör. Jag har tippat Malmö varje år, tror jag. Jag har tippat Malmö varje år innan... Förutom 2018 hade jag också Malmö. Men då var det precis jämt med AIK. Jag trodde mycket på AIK den säsongen de vann där. Men Malmö, det finns ingenting att säga egentligen varför de är favoriter, för de är bäst, tycker jag. Jag tycker de är solklara favoriter utan att vara stora favoriter. Frågetecken för målvaktspositionen, lite frågetecken för vissa delar av backlinjen. Offensivt inga frågetecken. Viktigt att Antonio Colak är så bra som det sägs. Jag tycker dock att de är sämre än tidigare år. Tröjstason har dragit. Rasmus Bengtsson har ju varit oerhört duktig de gångerna han har spelat tidigare. Och inte minst då Isak Kisetelin. Och Bacero drog ju på sommaren också förra året. Mållins lika så. Så är lite sämre än i fjol, tycker jag. Inte riktigt lika komplett om vi bollar in det defensiva också. Framåt, helt klockrena på alla sätt och vis. Och har alla typer av spelare. Rex, Rakip, Christiansen, Bonke, Nanasi, mycket spännande spelare. Toivonen Berget, Amin Sarr, en av mina favoritspelare. Kommer Johan Dahlin tillbaka, är de större favoriter än just nu. För Marco Johansson är inte en toppmålvakt i den här serien. Fan, har de den gamla... Ja, det är han, ja, just det. Min polares gamla adept Melker Elbo. Jag ska kolla om det är han. Ja, visst är det han, ja. Är fjärdemålvakt i Malmö, kul. Han kommer från IFK Berga från början. Hoppas han får stå. Men Malmö favoriter, tycker jag. Inga konstigheter. Det var det vi hade gällande att tippa allsvenskan. Malmö 1, Häcken 2, Djurgården 3, Bayern 4, Peking 5, AIK 6, Elfsborg 7, Blåvitt 8, Mjällby 9, Örebro 10, Halmstad 11, Degerfors 12, Kalmar 13 placerade, Sirius 14. Östersund åker ur ihop med Varbergs Boys. Det var det vi hade. Hoppas att ni rattar in kanalerna som sänder detta. Och följ mig på Twitter om ni vill, det står i beskrivningen. Jag finns på det forumet, eftersom att jag just sa att det länkades. Och poddavsnittet, där det blir lite mer omfattande utläggningar på 80 minuter totalt. Där jag pratar i tvåa på bollen. Ta nu hand om varandra mycket väl. Hoppas vi syns på arenorna framåt hösten. Och ha det fint så länge. Nu börjar det, hörni.